Alltså dags för Trestar Rock igen. Musik, skratt och kluriga funderingar. Mina damer och herrar, får vi presentera kusin Vitamin. Som hängde och slängde i en gardin. Det är fyra stycken ifrån Uddevalla, två från Vänersborg, och vi hoppar att det ska funka. Tack ska ni ha. Vi ska börja med en låt som heter Funkfrossa. Mina öron slår det lock. I kroppen stiger febern och det känns som en knock. Det var en konstig känsla som jag trodde inte fanns. Det började med en frossa som kom från ingenstans. Testat akupunktur. Jag satt vid toppen till och X, och jag har varit på hälsokur. Trots alla goda råd jag fått från alla och en var, finns det ingen som kan bota mig. Frossan den finns kvar. Det måste vara funk frossa. Det måste vara funk frossa. I mitt blod. Det är funk som fått mina känslor att svämma över till en flod. Jag har vänt mig till psykologer, de har ställt en diagnos. Fast frossan den finns ändå kvar, fast jag prövat med hypnos. Det kommer en geting här. Du är Narcissus och du är
Och Kusin Vitamin tyckte jag det svängde jävligt bra. Som alla andra, med fru och barn och video och en raffig älskarinna. Han är en väldigt bildad yrkesman som satsat allt på karriären. Från att inte vara någonting alls får han sola sig i glansen. Slår sig fri och bryter om. Vägen ligger öppen för att sakta ta dig bort. 80-talets vagabond tycker tiden är för kort. Dagarna är för vackra för att bara slösas bort. Är fri och byter om. Vägen ligger öppen för att sakta ta dig bort. 80-talets vagabond tycker tiden är för kort. Dagarna är för vackra för att bara slösas bort. Men om vi fick chansen att göra några veckoturnéer så tror jag vi skulle ta den alltså. Det är klart att vi vill ut spela så mycket som möjligt. Det är positivt och det är gott hantverk. Det är det. Hey, den lurar dig till tårar och ger dig kalla kårar. Den kommer till Du blir en bil.
Vi känner väl också lite grann att vi hör alltså hemma i en genre där folk har förutfattade meningar om att det är känslokallt, det är tråkigt, va? Bara för att det kanske krävs lite mer utav var och en rent tekniskt. Men vi har alltså som mål, vi strävar alltså efter att försöka bryta de här begreppen, va? Och visa att man kan påverka publiken även med sån här musik, va? Innan vi kör vår sista låt ska jag presentera bandet. På gitarr Kai Karlsson. Bas Lars Karlsson. Trummor Raymond Karlsson. På sax Dick med det originella efternamnet Karlsson. Klaviaturen Ray-Ove Kalén. Och jag heter Dan Karlsson. Tack ska ni ha. Vi slutar med Bluff. Thank you.
Tack ska ni ha. Tack så mycket. Applåder för Kusin Vitamin med medlemmar från Uddevalla och Vänersborg. Låtarna, det var Funkfrossa, Narcissus, 80-talets Vagabond är det naturligtvis, Television och sist Bluff. Producenter för den här programserien, Tresta Rock, Håkan Malmberg och Kiki Hultin.